tyckte jag också faktiskt att han tog sin tid i AIK. Han, Berg var ju tränare på Cypern och kände till nye tränare Thomasen. Här kommer ännu mer. Arbet Seneli söker tillbaka till Hunt. Lamin Fanne, kapacitet. Fanne, ja, bra gjort. Glider igenom tjusigt. Där kommer Sack. Att till slut kan göra så här och får inte med som en frispark när vi spelar vidare i form av Hanne. Han Tijirovic. Här kommer Fanne, dundrar fram med sin kropp. Det här flipperspelet. Man ser ju hur alltså andra matchen från start. Ja, då är det inte den typen av blixtattacker som det är ett avslut. Kanske kommer den här, Oma. Men bra arbete, Oma. Oj, det är ju varning där på Oma kanske. Ja, det gör Selina det bra efter att ha förlorat boll, så tar han några rappa steg och tillsammans med Eliva Ed också som de får tillsammans och vann tillbaka. En förändring här för att försöka vända på den här matchen. Ja, samtidigt så vänder AIK på spelet här då. De kliver upp på topp. Upp ett mål som har kommit in de här unga. Ta ner den där också. Och så överallt här på senare tid. Och här kommer Oma då också som jagas av Fanne. Det är Oma och Fanne, det är Rapp. Ja, den